Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Ett litet, litet platt brev ifrån webbhallen faktiskt, ja. Gran Turismo 7 till PlayStation 4. Jag passar ju på när det var det här Black Week. Så tyvärr så är det ju inte det här priset idag. Här har vi det i alla fall. Det var ju rena rama kalaspriset tyckte jag. 249 kronor. Så, ja, det här kostar ju runt 700 annars, normalpris. Just nu så går det faktiskt att få tag på för 338 kronor inklusive frakt från retrospelbutiken.se. Det var det billigaste som jag såg innan jag filmade det här. Så jag tar väl och öppnar det här så det blir en riktig unboxing i alla fall. Jag brukar alltid använda sax för att få upp dem här. Jag tycker det är så svårt att öppna det här annars. Så, väldigt bra pris och de hade ju även bra pris på Gran Turismo 7 till PlayStation 5, men någon sån har jag ju inte skaffat. Och ja, det är väl det senaste Gran Turismo-spelet. Så det är väl inte så konstigt att det fortfarande kostar en hel del. Då ska vi se. Är det två skivor? Datadisk. Playdisk. Okej. Okay. Ja, det var ju inte riktigt beredd på att det skulle vara två skivor. Ska man först stoppa i den som det står datadisk på då, och sen ska man... Ja, inte en aning, men bevisligen så är det i alla fall två skivor som ni ser. Ja, det var ju lite kul. Och... Ja, som sagt, tyvärr så är det ju inte det här priset nu. Men för att ni ska slippa missa sådana här tokbra erbjudanden som jag hittar, så gå gärna med i Facebookgruppen där vi tipsar varann om ja, tokrea, fyndvaror, DMX, allting sånt. Jag lägger länken här nedanför. Och ja, där tipsar vi varann om sånt. Så jag tipsar er och ni tipsar mig. Och alla tipsar varann. Bättre kan det inte bli. Jag la faktiskt upp en länk på det här i den gruppen precis när jag beställde det här. Och det brukar jag försöka göra om jag hittar någonting som är billigt. Sen kan det dröja ett tag innan det kommer någon film, för jag hinner liksom inte med att filma. Och nu har jag bytt jobb och jobbar andra tider, så jag har varit så fruktansvärt trött. Jag är inte van att gå upp tidigt på morgonen, men nu får jag lov att göra det. Så det blir lite annat, om man säger så. Så därför har det varit lite tomt på filmer nu på sistone. Ja, lördagsfilmerna, de släpper jag ju. Men det har jag ju spelat in i förväg. Några stycken. Så, men det kommer väl att komma några till videos nu framöver i alla fall. Jag har ju fyndat lite på den här Black Week och Black Friday. Så det blir ju några sådana filmer då. Det här var ju nummer ett som kommer då. Så kommer det några till och sen är det lite annat blandat också. Men en liten snabb unboxing. Kul att ni tittar och har nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!